dra igång med serien. Yeah, check this out. Och sen ja, då 22 februari. Jag ska se på Race och det kommer bli ascoolt när de kommer in i depån. Kolla den där stora skärmen alltså. Naturligtvis under det är grymt. Att komma in på rätt ställe med rätt fart, stanna på I'm gonna have some fun tonight. Och det yes. Med det, både under ja, så är det. Truckracet i fredags och igår. All right. Gud vad grymt alltså. Man ser hur stor den är. Daytona alltså. Det är stora. Stor duk jag har här. Big huge screen right? Yes. Okej. Ja ni fattar. Yeah. All right. Thank you. Så att han fick en bestämd.